Ack, Tyskland. Ett land känt för sina fält, sitt klassiska språk och för att några år ur dess långa historia gjorde vissa former av mustascher smått opopulära. Genom åren har de gett oss klassiska ting såsom DJ Ötzi, öl, amfetamin, kokain, metadon, trädgårdstomtar samt givetvis en uppsjö av vapen, allt ifrån mausen till den klassiska MP5-an. Det är inte utan en viss glädje som det har visat sig att samma bolag som gett oss flertalet av dessa eminenta vapen valde att sälja licensen för trademarks till ett annat tyst bolag, Humorex. Hur den riktiga historien på ämnet går vet nog väldigt få, men allmänna versioner går ut på att Ares designade en G36, en riktigt, riktigt fin sådan, som Humorex stolt skulle vilja placera sina Heckler & Kochs heliga trademarks på, och ett avtal skrevs. Vad som sedan händer är att Humorex helt enkelt snor Ares ritningar och låter SOT tillverka vapen istället, vilket under en period sänkte priset på de här vapnen rejält. Ironiskt nog har Humorex nu börjat vända sig till VFC för sina vapen, vilket har gjort att SOT släppt en olicenserad version och kallar för G116 för i det närmaste vrakpriser och som jag ännu inte har hunnit att testa. Själva vapnet är extremt välgjort. Ingen tillstymmelse till knäre. Kompositen är en tillräcklig imitation av det riktiga vapnet och vikten nog nära perfekt. Själva kroppen är lagom dekorerad med trademarks som för en gångs skull är som det ska vara, en fördel av Humorex avtal med Heckler & Koch. På kroppen finns även ett individuellt serienummer. Magasinbrunnen fungerar mycket bra och matar mina standardmagasin från Classic Army utan några som helst problem. Laddningshandtaget däremot har en tendens att gå av, men att byta ut själva handtaget är inga större bekymmer. Det är dock en onödig källa till irritation när det väl händer. På C-varianten får du ett speciellt carry handle för med Picatinny rail för montering av sikten. K- och bipods-varianten saknar denna, utan kommer istället med ett inbyggt 3,5x-sikte med rail ovanpå, respektive Bandeswehrs dubbelsikte med både inbyggt sikte och rödpunktsikte. Vilket av detta man föredrar är en smaksak, men att ändra på det är så lätt som att byta 3 skruvar, inte mer. Man brukade skicka med 2 versioner, men på senare år får du antingen V eller skelettkolv i paketet, lite beroende på vilken version och längd du beställt. Båda kolvarna är mycket solida och enkla att använda samt kan fällas in för att göra vapnet lättare att hantera i trånga utrymmen. V-kolven kan dessutom justeras i längd och därmed skräddarsys för dina behov. Handguarden är solid och gör sitt jobb med bravur. På C-varianten återfinns här 3 rails för montering av diverse tillbehör. K och bipod saknar dock inte bara dessa rails utan även de platser där de traditionellt ska monteras. Detta gör att om du vill ha tillbehör monterade på handguarden så tvingas du bli lite kreativ med några långa skruvar och en railbit läcker längre än du tror. Flamdämparen ser ut som den ska och gör sitt jobb, vilket Airsoft är absolut ingenting. Det high-cap-magasin som kommer med bössan är det dock sämre ställt med. Mitt matade drygt 4 hela kulor innan det tyckte att jag skulle skruva lite mer på fjärden. Jag vet inte om det är regel eller undantag, men jag skulle hålla utkik efter det i alla händelser. Under inga omständigheter bör du montera en M4-adapter då detta är en G36 och inte ska behöva utstå nesligheter från Armalite-serien. När vi kommer till skjutbanan är det som vi gör den fina upptäckten att bössan skjuter mycket bra, och den känns bra när man gör det. Mycket av detta är tack vare den elektriska blowbacken som är mycket mer imponerande än på pappret. Man känner nästan av den i kolven, vilket gör det hela till en mycket mer levande skjutupplevelse. Det finns de som argumenterat att den bör stängas av, men det är egentligen bara nödvändigt om du ska ha ett starkare batteri än 7,4 volts lipo. Men i övrigt bör den vara kvar, om inte annat för upplevelsens skull. Min bössa visade sig krona nära 135 meter per sekund, på tok för stark för CKB, men det är också här vi har den andra klara fördelen med designen. Fäll in kolven, öppna bakre luckan, fjäder ut, ny fjäder in, klar. Du kan rent tekniskt göra detta innan du ska storma ett hus på ett storspel, det tar så lite tid. Det är fullt jämförbart med cylinderbyte på PTV. Träffbilden är mycket god och direkt ur lådan är det inbyggda sikte på den G6K som blev mitt val, perfekt för ändamålet att träffa små plåtbitar. Det är på korta och medellånga avstånd en extremt träffsäker bössa, och med tyngre kulor som 0.28 presterar den fantastiskt ute i skogen. Avslutningsvis vill jag säga att detta är den mest prisvärda G6 du kan lägga dina ludna händer på.
Förutom några mindre irritationer är detta en mycket solid pjäs och helt klart den bästa GT36:an på marknaden idag. Ares har gjort ett enastående jobb och det talar väl för SOT att de valde att inte ändra på något fungerande utan fortsatte i välkörda spår. I skogen kommer Humarex GT36 vara mitt första handsval och det är därför den fick namnet Der Kaiser för att ytterligare utmärka dess ställning bland GT36:or. Släpper Humarex någonsin en med sista skottspärr så tänker jag gifta mig med den.